Jag gifte och ser på mig själv som en smule intellektuell. Passar väl beläst och klok intill jag öppnat urons bok och hjärnan kröp in i en krok och allt annat gick i stå. Så kom det en och sa att så är en dikter år. Men vad gör du nu, Fernando Pessoa? Hvordan är ståa ner i Lisboa? Vad skriver du på, Fernando Pessoa? Kan du skriva något som jag kan förstå? Ja, vad gör du nu, Fernando Pessoa? Vis mig när du skriver på. Du skriver utan rytm och rim under enda ett heteronym. Är icke masker eller kostymer, är han handel icke sansen för slikt. Så han brukte alla sina heteronymer till att skriva helt forskjellige dikt. Och jag spurte litterära Teresa, vilket heteronym ska jag läsa? Hon sa det kommer an på var du är underveis, med Alvaro de Campos eller Ricardo Reis. Men vad gör du nu, Fernando Pessoa? Hvordan jag ståa ner i Lisboa? Vad skriver du på, Fernando Pessoa? Och kan du inte skriva något som jag kan förstå? Ja, vad gör du nu, Fernando Pessoa? Vis mig vad du skriver på. Du skriver utan rytm och rim under enda ett heteronym. Målet är icke vid reisens ände, men ett sted underveis. Detta skrev Fernando Pessoa eller Ricardo Rico Reis. Han sa man må spille en annan för att vite vem man är. Ellers går masken i vasken som ett får i ulveklar. Men vad gör du nu, Fernando Pessoa? Hvordan jag ståa ner i Lisboa? Vad skriver du på, Fernando Pessoa? Kan du inte skriva något som jag kan förstå? Vad gör du nu, Fernando Pessoa? Vis mig vad du skriver på. Du skriver utan rytm och rim under enda ett heteronym. Men jag vet icke vad hans dikt betyder när det skrives av heteronymer som är mer och mindre moderna, geniala och gärna gärna. Så jag spurte litteräre Teresa om andra författare och hon sa oj. José María de Sade Queiroz eller Luis de Camões. Men vad gör du nu, Fernando Pessoa? Hvordan jag ståa ner i Lisboa? Vad skriver du på, Fernando Pessoa? Kan du inte skriva något som jag kan förstå? Men vad gör du nu, Fernando Pessoa? Vis mig vad du skriver på. Du skriver utan rytm och rim under enda ett heteronym. Men samme hvor mye man leter, är han en svärm av personligheten.
som lever sitt liv på vart sin vis och diskuterar med varandra i en avis. Kanske kan jag icke skriva och kanske var jag icke intellektuell, men visst person finner meningen med livet så kan han hålla den för sig själv. Ja, vad gör du nu? Följer du så? Hvordan jeg står ned i din spå? Hva skriver du på? Fannet du så? Kan du beskrive noe som jeg kan forstå? Ja, hva gjør du nå? Fannet du så? Vis meg hva du skriver på. Du skriver uten rytme og rym, under enda et føtterord.